Läsa vad hon, vad heter hon nu då, Sara Ödmark, hon skrev så här: Petter är generös, kärleksfull dyslektiker som mot alla odds har svenska språket som arbetsredskap. Det är fan inte dåligt. Vad är det här med? Nej, det är Martin, han har floppat igen. Här kommer ordningsmannen på med. Så var det med. Det var schysst det där du sa till, jag gillar det. Det var bra. Men det stod med pajas där, så jag ska få läsa vad det stod. Kör du radioprogrammet fortfarande? Nej. Fan också, det var bra. Ola hade ett jävligt grymt radioprogram. Yes, is för båten, pajas och spiden. Det står där faktiskt. Ola hade ett grymt... Kan jag få prata här? Ska bara... Det var Ola hade ett grymt radioprogram som heter Stadshotellet som var fruktansvärt bra. Som jag var med i då. Ja, Musikförläggarnas pris 2010 i kategorin Årets textförfattare går till... Det här är faktiskt det är ett tungt pris och jag märker att det har blivit en och det här har ju med juryn att göra. Det är en double up helt enkelt. Det går till två personer som jag personligen tycker är riktigt grymma. Marcus Krunegård och Oskar Lindros.